God morgon Sverige! Hur är läget? Hoppas ni har haft en bra start på dagen. Jag är tillbaka med ett nytt avsnitt av min vlogg där ni får chansen att lyssna på vanlig svenska. Alltså jag pratar svenska med normalt tempo, normalt uttal, där jag använder ord som jag gör när jag pratar med min familj och vänner. Och som tur är så är jag ju svenska som andraspråkslärare, så då kan jag förklara för er om jag använder några speciella uttryck eller fraser eller ord. Så, och det är ju superviktigt att också lyssna på normal vardaglig svenska, så att man tränar örat för det och inte bara lyssnar på grammatiklektioner. Är ju också bra såklart. Man behöver ju kombinera både och. Kombinera, det betyder att man använder både grammatiklektioner där lärare pratar på vanlig och tydlig och långsam svenska, men också filmer som den här där jag pratar helt vanlig svenska. Och givetvis, det är också viktigt att titta på nyheter och lyssna på poddar och allt möjligt. SVT är en superbra sida, alltså www.svtplay.se. Där finns hundratals program, dokumentärer, filmer, serier. Man kan hitta allt som intresserar just mig, eller hur? Om man är intresserad av sport eller musik eller vad man än nu tycker om, då är det lättare att lära sig, tänker jag. Idag så tänkte jag, vad ska vi prata om? Och det är ju så här att en stor fördel med att jobba som SFI-lärare är att man får träffa så många fantastiska och intressanta människor. Och alla elever och alla människor har ju en bakgrund. Alltså ett liv, ett tidigare liv. SFI, svenska som andraspråk, det är ju vuxna elever. Ni är vuxna, ni har kanske bildat familj, ni har jobbat, ni har gått någon utbildning. Så ni har ju så många fantastiska erfarenheter med er, eller hur? Och inte bara jobb och utbildning, men hur det var att växa upp, om ni växte upp i en stor stad, i en liten stad, om mamma och pappa är från samma land eller från olika länder, vilket land, kultur. Och det är det som gör jobbet så intressant, att få lära sig och träffa alla människor. Men jag har ju också en bakgrund, och det är kanske inte så många som vet om att min bakgrund är att jag är en blandning. Jag är en mix. Alltså jag är blandad. Jag har min bakgrund, jag har mina rötter, kan man säga. Trädet har sina rötter. Roots på engelska. I 2 länder. Eftersom min mamma är från Polen. Så min mamma är från Polen och min pappa är från Sverige. Och Polen och Sverige är ganska olika länder. Alltså det är mycket som skiljer dem åt. Både språket är totalt annorlunda, kulturen är också... Nu är det väl ganska lika, tänker jag, svensk kultur och polsk kultur, för att vi är med i EU och det är liknande värderingar, det är en demokrati. Det kan man väl säga si och så. Jag tycker att Polen inte kanske har varit den bästa demokratin de senaste åren med regeringen och så. Men det är en annan sak. Men i alla fall, jag är född i Sverige. Min mamma flyttade hit när hon träffade pappa, så de började ett liv här tillsammans. Och mamma har också studerat på SFI. Och jag hör fortfarande min mamma när hon kämpar med svenskans grammatik. Även om hon har bott här i över 40 år så finns det fortfarande
saker inom svenska grammatiken som hon gör fel. Och jag får riktigt bita mig i tungan för att inte rätta mamma. Det är en sån yrkesskada jag har att jag rättar alla som säger fel hela tiden. Kanske inte hela tiden, men i alla fall jag som lärare tror på att det är viktigt att rätta elever när de gör fel. Eftersom om man gör fel många gånger så finns det en risk att man automatiserar de felen. Det betyder att när man blir duktig på ett språk så tänker man inte på grammatik utan man bara pratar. Så felen blir automatiska och sen är det supersvårt att ändra på de felen och börja prata rätt. Det är nästan att man måste ta 2 steg tillbaka för att ta 3 steg fram och bli bättre och ta bort felen. Men i alla fall, min mamma gör de här typiska misstagen med satsadverbialet i bisats. Där det kommer ju före första verbet i bisats. Och så lite andra fel såklart. Det är ofta lite ordföljdsfel och så. Men min mamma pratar superbra svenska. Alla förstår såklart, men det är några fel. Och jag pratar ju också polska. Eller jag försöker prata polska. Det är inget språk som jag behärskar perfekt. Eller det är inget språk som jag behärskar betyder att jag kan. Jag behärskar inte det 100%. Jag har aldrig gått i skolan. Jag kan inte skriva på polska. Jag kan prata, jag kan förstå vardagliga konversationer. Men så fort det handlar om nya ord, skolspråk, det här lite mer formella språket, ja då är det svårt. Så att jag kan förstå alla er som också tränar svenska och försöker lära sig ett nytt språk. Nu är ju polska mitt andra språk kan man säga, men jag tycker ändå att jag är nog säkrare och bättre på min engelska än vad jag är på polska i alla fall. När jag gick i grundskolan så kommer jag ihåg att där kom en hemspråkslärare till min klass. Jag vet inte om jag gick i klass 3, 4, 5 någonting. En dag i veckan efter lektionstid, då var jag tvungen att stanna kvar. Och då kom den här läraren och försökte lära mig polska 1 timme varje vecka. Och jag hatade detta. Alltså. Jag tyckte det var det värsta som fanns. Jag var sur och arg eftersom alla mina kompisar fick gå hem och leka. Men jag var tvungen att stanna kvar och studera polska. Och jag blev ju aldrig bra. Alltså det där 1 timme i veckan, det är ju alldeles för lite. Plus att det är väldigt svårt att lära någon som inte är intresserad. En liten pojke som bara sitter och drömmer om att få gå ut och leka. Som absolut inte vill sitta och lära sig. Men självklart idag är jag väldigt tacksam över den polskan jag faktiskt har lärt mig. Jag har träffat många fantastiska människor i Polen, kompisar. Jag har fått chansen att prata och ha kontakt med mina kusiner. Jag jobbade till och med i Polen, men det kan jag berätta mer om i ett annat avsnitt. Så mamma är polsk, pappa är svensk, men jag tror faktiskt att jag skämdes lite när jag var liten att prata polska också. Jag ville ju vara som alla andra kompisar som bara pratade svenska. Så jag skämdes lite för polskan och därför var det också att jag inte pratade så mycket, helt enkelt. Dessutom, när jag var i Polen så var jag inte bra på att prata, så det blev ofta att de andra barnen skrattade när jag försökte prata polska. I Polen så är det så att man på
på verben så lägger man till en ändelse om det är till exempel en man som gör någonting eller om det är en kvinna som gör någonting, så ändrar man verbändelsen. Och jag hade ju bara hört min mamma prata, så då pratade jag och la på alltså kvinnoändelserna, som att jag var en kvinna då. Och då skrattade alla och då blev jag jättesur och tänkte nej, detta språket ska jag inte prata mer, alla bara skrattar. Så man ser hur viktigt det är att man får positiv feedback, att man känner att man är duktig och inte att någon skrattar åt en, för att då blir det svårt, tror jag. Så min mamma gick på SFI, hon lärde sig svenska snabbt och hon jobbade i sitt hemland, jobbade hon som lärare i polska, och det fortsatte hon faktiskt att jobba med här i Sverige. Så hon blev en hemspråkslärare, precis som den här läraren som kom och undervisade mig i skolan, så blev mamma hemspråkslärare i polska för polska barn som bodde i Sverige. Så hon åkte runt kanske bland 3, 4, 5 skolor varje dag och hade polsklektioner med kanske 2 polska barn, 4 om det var många. Så, och det är också viktigt att säga att min syster, hon jobbar som förskolelärare. Så jag kommer från en familj där både mamma och min syster och jag, vi blev lärare. Pappa däremot, han har alltid jobbat som, inte alltid samma, men han har jobbat som bagare, konditor, han har kört ut bröd till butiker, han har demat bröd i butiker. Det vill säga att han har till exempel, han har ju bakat tårtor, gjort kanelbullar, kanelsnäckor, wienerflätor, massa sådana här kakor och bakelser. Då är man bagare, eller konditor, förlåt. Sen har han också jobbat som bagare där han bakar bullar och bröd. Och sen har han också kört lastbil där han körde ut bröd och bullar till affärer från bageriet. Och det var, jag följde med pappa när jag var liten och följde med honom i lastbilen och så. Och det var jättekul, men det var ju tufft och tungt jobb, för han började jobba klockan 4 tror jag, 4 eller 5 eller någonting sånt på morgnarna, för att då han var ju tvungen att köra ut bullarna till affärerna innan de öppnade. Eller hur? De ska ju helst ha sina bullar innan klockan 8 eller klockan 9 när affärerna öppnar. Nu är det annorlunda, för nu är det så att många av de stora affärerna, Coop, Lidl, Ica, de bakar ju sina egna bullar och bröd i butikerna. Så mycket har ändrats också sen den tiden min pappa jobbade. Min pappa är pensionär nu förresten. Så det var lite kort om min bakgrund. Där finns ju så mycket mer att berätta. Men det är alltid lättare att förstå en person om man känner till personens bakgrund. Så nu vet ni lite mer om min bakgrund. Jag berättar gärna mer om det. Och jag är också nyfiken, hur ser det ut för er? Har ni också föräldrar som kommer från olika länder? Har ni också 2 språk i familjen? Det är mycket mer jag kan prata om detta egentligen, just med vilket språk vi pratar i familjen. Men vi kan ta det i nästa avsnitt. Ni får ha det så bra. Ta hand om er. Ha en jättefin dag, så ses vi. Ciao!